Frida Nilsson, Centerpartiet. Vår första fråga är: hur kan miljön inte vara en fråga som diskuteras? Inga av era andra åtgärder kommer att spela någon roll när Sverige är under vatten. Under vatten? Alltså, eller jag förstår inte frågan riktigt. Alltså, miljön diskuteras ju. Det gör den ju. Hela tiden. Men under vatten förstår jag inte. Men att miljön, som man ser på debatten till exempel, när miljön togs upp så gick det fort över till något annat och den diskuterades inte så mycket. Det var väldigt tråkigt. Alltså miljön hade behövt diskutera mer. Det finns mycket åtgärder som behöver göras. Så Centerpartiet vill ju ha 100% elenergi inom en generation och det kan ju göra mycket. Och vi måste även, precis som jag sa där, vi måste hitta morot för att man ska vilja vara miljövänlig. Det tror jag är lösningen. Inte massa skatter och inte massa förbud, utan man ska hitta sätt att motivera till att vilja vara miljövänlig. Har du något förslag på en sån morot? På olika sätt att göra. Ja, men det är ju som vi vill sätta att man får kanske miljöbilar till exempel, att man får premier om man köper en miljöbil. Det är ju en sak. Elstolpar. Vi vill subventionera så att det kommer upp, vilket gör att man kan använda elbilar mycket lättare. Är transporten den viktigaste miljöfrågan? Transporten är en stor del i vad man gör i miljöfrågan kan man säga. Men sen har man ju även maten, den är också en väldigt stor del. Alltså, man måste tänka klimatsmart när det gäller saker. Man kan inte köpa mat från hela världen in till Sverige, utan man måste ta vara på det som finns. Men det är väl också egentligen en transportgrej. Alltså man måste använda det som är intill för att utnyttja det. Jag tänker ni kring energikällor och så vidare? Energikällor? Ja, vind och sol tror jag är det som gäller. För den finns och den ska brukas. Men ni sitter med i alliansen som vill ha kärnkraft? Nej, vi vill inte ha kärnkraft. Vi ska jobba för att kärnkraften ska försvinna, men vi måste hitta olika sätt att nå dit. Kärnkraften ska bort. Okej, tack så mycket. Hur ser partiet på ROT-avdrag? Det är jättebra. Vi ska kämpa för att det ska finnas kvar. Vi ska sänka kostnaderna. ROT och RUT, de gör att arbeten blir vita istället för svarta, vilket är jättepositivt och det ger ett jobb framförallt. Okej, tack så mycket.